Jag har hela tiden varit förtvivlad över hur komplex alla de här problemen kopplade till havet är och har allt mer förstått att vi måste jobba tvärs över vetenskapliga discipliner och också att vi som forskare behöver jobba mycket mer med olika aktörer ute i samhället. Om det är civilsamhälle, regeringar, myndigheter, olika privata företag, så tror jag att det är många olika kunskapssystem som behövs för att vi ska förstå hur problemen ser ut och hur vi kan också lösa dem. Vi vet kanske inte idag vad som kommer vara det mest hållbara imorgon, utan vi behöver främja och ha förutsättningar för en mångfald av lösningar och alternativ. Och det kommer göra att vi kan hantera framtida förändringar bättre. Vi står inför några enorma utmaningar, hållbarhetsutmaningar framöver. Och för att kunna nå dem, för att kunna tackla dem, konfrontera dem, så krävs det samarbete. Det krävs långsiktigt arbete med flera olika aktörer som jobbar tillsammans för att kunna nå de här målen. Samproduktion av kunskap inom hållbarhetsforskning innebär en process där olika aktörer, forskare och icke-forskare jobbar tillsammans för att skapa kunskap kring en viss hållbarhetsutmaning. Det kan vara överfiske eller övergödning eller avskavling av regnskog. Och de här externa aktörerna som inte är forskare, det kan vara allt från beslutsfattare, representanter från näringslivet, fiskare, lantbrukare. Och tillsammans försöker man skapa då en mer pluralistisk bild, en divers form av kunskap. Om olika samhällsaktörer är med och tar fram kunskap så ökar chansen att den är relevant för samhället när den har producerats. Och det ökar också chansen att man kan snabbare sätta igång med ett förändringsarbete i samhället än vad man annars skulle kunna göra jämfört med traditionell forskning när du har levererat en forskningsprodukt och man då ska börja förankra den i samhället. Då var vi en grupp forskare som tyckte att det saknades en bra definition av, särskilt inom naturvetenskapen och hållbarhetsforskningen, av samproduktion av kunskap. Vi är 36 medförfattare. Man slår ihop all vår erfarenhet så det är hundratals år av erfarenhet kring den här processen, samproduktion av kunskap. Så vi får ner det på en forskningsprodukt med en klar definition och de här riktlinjerna som vi framställer som principer för hur man ska bedriva högkvalitativt samproduktion av kunskap. Princip nummer 1 är att det måste vara kontextbaserad. Det vill säga att man måste ha förståelse på hur en viss utmaning kom till. Vad var det för sociala, ekonomiska, ekologiska faktorer som har lett till att den här utmaningen finns. Sen måste man också vara väldigt känslig och ha förståelse för vad finns det för regulatoriska och politiska faktorer som kan möjliggöra eller omöjliggöra en viss typ av lösning att sättas på plats för att konfrontera den här utmaningen. Princip 2 då, det är att det ska vara en pluralistisk process. Och det förenklat betyder att det ska vara divers process. Man ska ha olika aktörer, olika former av kunskap, olika former av expertis inblandade i själva processen. Nummer 3, processen måste vara målorienterad. Det handlar om utmaningar och lösningar. Så väldigt tidigt gäller det att man kommer fram till en gemensam målbild. Det blir som en slags karta, en kompass för hur man ska navigera den här processen. Sen finns det såklart delmål under den här som olika aktörer har. Men den här gemensamma målen måste man sätta ganska tidigt. Och sen kan man komma tillbaka till den och se att processen verkligen följer det här övergripande målet. Den sista principen är att processen måste vara interaktiv. Det går inte att vara linjär. Processen måste ha flera moment av lärande. Man måste ha en dialog, en aktiv dialog mellan de här aktörerna för att kunna bygga förtroende, för att kunna lära från varandra och se till att processen landar rätt. Man får pussla så att det funkar med vad man är bra på, förutom då att odla. Jag heter My Sellberg och jag forskar om hållbar livsmedelsförsörjning på lokal och regional nivå framförallt. Mitt forskningsprojekt som jag håller på att jobba med nu heter Mer frukt och grönt i östra Mellansverige.
Så då håller jag på att undersöka hur kan vi öka produktionen av frukt och grönsaker och bär i östra Mellansverige som är då Mälardalen fast större. De 4 principerna där om samproduktion av kunskap, de blir viktiga för att liksom man har någonting att hålla sig i och se också vad är bra kvalitet. Och det blir en del av då det här egna reflekterandet om processen. Att se, vilka har jag med nu, vilka olika perspektiv är med och inte, apropå det här pluralistiska, eller på vilket sätt är det interaktivt och inte, att man hela tiden reflekterar kring det här och kring de här olika principerna. Dels så är det samskapat tillsammans med projekt Matlust på Södertälje kommun som är min främsta projektpartner. Men också med input från flera andra, från flera länsstyrelser och föreningar som jobbar med de här frågorna. Och sen i det projektet så har jag intervjuat olika aktörer från producenter till grossister och de som jobbar med trädgårdsutbildningar, så från olika led i kedjan från producent till konsument kan man säga. Och sen kommer vi också att träffas och prata mer om vad är de här preliminära resultaten, vad det handlar om, och framförallt titta på vad är det som hindrar att vi ökar produktionen och vad kan vara möjligheter, olika alternativa vägar för att öka produktionen. Om man försöker följa de här principerna som vi har tagit fram för samproduktion av kunskap så ökar ju chansen att alla aktörerna blir nöjda. Man ökar chansen att själva kunskapsprocessen görs med kvalitet. Och då ökar också chansen att den kunskapen som du tar fram håller hög kvalitet. Och om du har samhällsaktörer som är involverade i processen, som är nöjda och som jobbar mot samma mål och som känner att man är med på hela processen, så ökar också där igen chansen att den kunskapen som produceras är relevant när den kommer ut. Att den kan användas i samhället för att försöka lösa den här utmaningen som man har adresserat i processen. Det finns väldigt mycket riktigt bra lokala lösningar på fiskerifrågor lokalt i ett samhälle eller i en region eller ett land. Men just den här frågan att det finns ingen global ansats, inga globala lösningar gjorde att vi ville jobba med de stora företagen och se, finns det någon sorts samproduktion på global nivå där forskare och näringslivsrepresentanter kan gemensamt formulera problemen. Det här forskningsprojektet kallar vi för globala nyckelaktörsdialogen. Och det började med att vi försökte förstå, finns det globala nyckelaktörer i havet? Så vi ägnade 2 år till att försöka identifiera inom sjömatsproduktionen, inom fiske och vattenbruk. Vilka är de största företagen? Hur stora är de? Hur mycket makt har de? Och är de någonting som vi då skulle kunna beskriva som globala nyckelaktörer? De var så pass stora så att vi trodde oss kunna säga det. Och som ett resultat av det så började vi också prata med de här företagen för att fråga dem, är ni intresserade av att försöka bidra till en mer hållbar planet? Det är bra för planeten, det är bra för er näringsliv och så utforska frågan ihop med dem. Vad är en global nyckelaktör? Vilken makt och möjligheten har den att bidra till förändring till en mer hållbar produktion av fiske och vattenbruk och också ett hållbart hav? Det var ju många som undrade, vilka är ni, vad vill ni oss, vad har ni för agenda och varför ska ni komma och påverka oss? De var ju vana vid att ha miljöorganisationer som hela tiden ställde krav på dem. Men efter de här initiala mötena, det var många gånger flera möten med vdarna, så insåg de att vi var intresserade av att jobba ihop med dem, att ta in deras kunskap, att ge dem vår kunskap och gemensamt försöka hitta problem som vi upplevde som kritiska för både näringslivet och för oss som ekosystemforskare. Så att redan där så visade vi tydligt att kunskapssystemen kompletterar varandra, att vi måste ha den här pluralismen i våra kunskapssystem. Och sen efter alla de här trevliga och intressanta samtalen så är det också tydligt att vi måste ha tydliga, skarpa mål så att det blir konkreta resultat. Så att vi har ju sett att det går framåt i företagen, men det måste också synas utåt att det faktiskt är på allvar. Så att de här tydliga målen har också varit superviktiga för att vi ska kunna gå framåt. Så det här är saker som har växt fram under tid, de här principerna.
För att forskare ska kunna arbeta på det här sättet så krävs det å ena sidan att man har en organisation som är villig att ta risker och att det också finns finansiering för att göra saker som kanske inte alls, eller i alla fall inte på kort sikt, genererar bra vetenskap. Men det här projektet har genererat flera bra vetenskapliga artiklar så det blir bra forskning, men man måste hjälpa forskare att ta mera risker helt enkelt, både ekonomiskt och institutionellt. Som det är nu så är det mer att det liksom hänger på att det verkligen finns forskare som verkligen är passionerade för det här sättet att jobba. Så jag hade gärna sett att det lyftes fram mer och att det fick liksom samma status och samma värde att kunna göra samproduktionsprocesser av bra kvalitet som att publicera forskningsartiklar i vetenskapliga tidskrifter. Det brinner ju knutarna. Så nu måste vi liksom slå ihop våra påsar med beslutsfattare, med forskare, med all den lokala kunskap som finns, eller den globala kunskap för den delen, och agera snabbare. Och då kanske samproduktion är ändå ett av våra bästa verktyg.